Idag ska jag alltså visa hur vi syr ihop två stycken mormorsrutor eller två rutor med en kontrastfärg och får det att bli osynligt. Jag har använt mig av en svart tråd för att det ska bli tydligare. Nu kör vi! Vi börjar med att lägga rätsidorna mot varandra. Och då kan man ju fundera över vad som är rätsidan på en mormorsruta eftersom de ser ungefär likadana ut om man inte har någon med struktur, vill säga. Och då tittar man på kanten. Här har vi då det sista stygnet och om man lägger ner den så här så ser man att den är ganska mycket uppåt, de här små vena. Om du lägger den åt andra sidan så ser du att de pekar neråt mot bordet. Och det betyder att det här är den så kallade rätta sidan, eller rätsidan. Och eftersom vi då ska sy på avigsidorna så lägger vi de här rätorna mot varandra. Så. Och så gäller det att blocka dem så att de är lika stora, vilket jag då som ni ser tydligt har fuskat med. Det har inte jag gjort än, jag har inte kommit så långt. Jag har inte ens fäst mina trådar här för att jag tänkte att det hoppar vi över, det gör jag sen. Jag tänkte jag skulle visa hur man syr ihop de här. Sedan tar jag min kontrastfärg som jag ska sy med så att vi ser tydligt och väljer då svart som är inte en så förlåtande färg. Sedan ska vi sy i de här så kallade öglorna i V-stygnena, sy ihop dem. Och vi börjar i ett hörn då givetvis och beroende på hur många ni har i luftmaskbågen här så får man börja i den som är i mitten. Så har ni tre så blir det en från varje håll så blir det ganska lätt i mitten. Har man bara en så blir det en som man börjar i. Och jag har två vilket gör det lite halvjobbigt. Så jag börjar i den som är närmast min första stolpe. Gör jag. Och vi ska sy i de bakre ugglorna. Och då kan man ju tycka rent logiskt sett att det är den här är en bakre och här är en bakre. Men man får tänka lite tvärtom nu när man har dem ligger mot varandra. Så i det här fallet så är faktiskt den bakre ugglan den som är närmast oss på den här gröna. För att du kommer att vika ut det så sen. Så då kommer det här vara den som är längst bak. Och likadant här, det här är den som är längst bak. Det blir ganska naturligt för oss eftersom den är bort ifrån oss, om man säger. Så det är de ugglorna vi kommer att arbeta med. Och då börjar jag med att ta nålen. Och sen så stoppar jag in den i den ugglan som är närmast mig. Och sedan så går vi till den som är mittemot. Där har vi den. Och tar i den bortre ugglan. Och drar igenom. Och sedan så tar vi då här första stygnet med första stolpen. Så tar vi alltså den ugglan som är längst ifrån oss. Detta är ju inget konstigt på den här sidan. Vi är bara lite lurigt på andra sidan. Och här har vi första stolpen. Och då ska vi ta den ugglan som är närmast oss. Och den har vi här. Och drar igenom. Och det här är själva tänket. Så nu blir det varannan gång då så blir det lite lättare. Den här närmast och på andra sidan längst ifrån. Och den som är närmast nålen här nu och sen den som är längst ifrån nålen. Och så här gör vi hela vägen upp. Och lämna lite tråd här i början och även på andra sidan för att de ska vi sedan dra i för att få till det perfekta stygnet. Så vi fortsätter hela vägen upp. Den längst bort och den närmast. Och nu den som är närmast och sen den som är längst bort. Så närmast nålen och sen ugglan som är längst ifrån nålen. Thank you.
fritt hela vägen och då ser det ut så här. Vi ser våra stygn här emellan. Och det är nu våra tåtar kommer till användning. Så vi lägger ut det här och så tar vi i varsin ände. Och sen så drar man. Och då drar stygnet ihop sig. Så att det blir osynligt. Så. Och så ser det ut som att de är magiskt ihopsatta. Och det här är ju jättefiffigt när man ska sätta ihop mormorsrutor av olika färger. Och inte vill att tråden syns som man har emellan. Glöm inte att trycka på gilla-knappen. Jag skulle uppskatta det jättemycket. Och vore ännu roligare om du prenumererade på min kanal. Ha det bäst tills vi ses nästa gång igen.